Hej och välkomna till Sundhult. Vi är godkända. För ett tag sedan så hade vi en kontroll av utegångsprogrammet som vi är med i. Och jag tänkte i den här videon berätta lite mer om vad utegångsprogrammet för nötkreatur innebär. När vi startade Solskensfarmarna så bestämde vi oss ganska snabbt för att vi ville gå med i utegångsprogrammet för utegångsdjur utan ligghall. Det är så att i Sverige så enligt lagen så måste nötkreatur gå inomhus på vintern. Eller åtminstone ha tillgång till en ligghall. Om man inte är med i ett särskilt kontrollprogram. Och om man är med i det här kontrollprogrammet, då får man istället en kontroll varje år utav en veterinär som ser till att djuren har det bra och att man har marker som är bra för att ha djuren utomhus. För det är fortfarande samma krav att djuren ska ha skydd för vinden och för vätan i viss mån. Ja, men jag heter Katinka Fungbrant och jobbar som djurhälsoveterinär på Gård och djurhälsa. Och det är vi som är kontrollorganisation för utegångsprogrammet, som man säger. Det är ett kontrollprogram för utegångsdjur utan ligghall för nötkreatur. Så att vi besöker de besättningarna som är anslutna till oss varje år. Och tittar så att man har resurser på gården med vindskydd och lämpliga liggplatser och tillräckligt med lämplig mark för att kunna hålla ett visst antal utegångsdjur. Och så tittar vi också på djuren och kontrollerar att de har en tillräckligt god päls för att klara vinterväder. Att de är rena, att de inte har lusangrepp eller andra skador som orsakat hårtapp. Och att de är ett lämpligt hull. Och att de också är tillvanda till att gå ut i hela vintersäsongen. Ja, vi har ju skilt av krigkalvarna här. Gick galet bra om jag får säga det själv. Ja, vi var så himla nöjda, jag och Ingrid, när vi hade gjort det. Hon har fått ringa. Om vi får ringa mig om det inte går bra. Men hon hör aldrig av sig, så vi... Ja, precis. Precis. Ja, men det gick jättebra. Alltså på en timme så hade vi ju... De skilde ju liksom av sig själva. Ja, här har vi ju utfodrat... då fram till, det var i lördags som vi flyttade upp där, men här var ju fruset när vi här, så det syns ju inte överhuvudtaget. De äter ju upp nästan varenda strå när det är fruset, och sen denna hagen är ju här är ju en skogsparti liksom mitt i. Ja, den är tät och sen så kan de även gå upp. Det är ju lite här, lite små i kanterna också. Vi har lite terräng och så har vi ett tätt skog, så det är ju tätt djur. Då får ni ju pass med många djur också. Ja, det är ganska stort. Ja, jag tror väl att nästa år så... Anledningen till att vi flyttade upp dem nu, det var ju för att vi hade placerat balarna. När vi körde hit balarna i somras så körde vi hit ett gäng och ett gäng där uppe. Men nästa år är ju frågan om vi inte ska sätta betydligt fler här nere. Och så behöver de inte... Vi har ju även på denna sidan har vi också som kan ha den. Där gav vi dem lite tidigare. Alltså innan vintersäsongen egentligen hade datt igång. Precis. Bara för att få bort det örnbräken har varit här. Och de äter ju inte det. Men bara trampet, det hjälper superbra. Tänker mig att vinden kommer inte igång så mycket här heller. Vi har hög kulle där, vi har hög kulle där, vi har tät skog där. Även om det blåser så lär det inte bli alltså, så mycket vind som där. Det är inget vindpinnat område precis. Nej. Och sen, det är ju ett sandtag här. Så det är ju sand här under. Det är ju lite, du ser ju att det är lite plött parti här i mitten. Men sen är det ju sandbotten här. Och det är ju därför, även när det var blött... De gick ju här när det var som blötast.
Och det syntes ju knappt. Det blev lite geggigt i ytan, men inte överhuvudtaget sjunkit ner. Nej, nej. Nej, det är inte upptrampat någonstans. Nej. Vi är riktigt nöjda med denna. Och sen behöver det dessutom, du ser ju, det är ju mycket mossa. Så att det behövs ju lite... Ja. Det är ju fortfarande så att oavsett om djuren går i ligghall eller om de går ut i naturen och har naturliga vindskydd, så ska de ha det lika bra. Och vi tycker ju att djuren ska ha det ännu bättre. Och hos oss så är det väldigt bra marker. Vi har både skog och vi har lite öppna ytor. Och vi har både torra och lite blötare marker. När de går ute på vintern, då funkar det väldigt bra med de torrare markerna när det är torrt väder. Och när det är de lite blötare markerna kan de istället gå på när det är riktigt kallt och det är tjäle. Och då kan man se till att få ut fodret på de här lite blötare markerna som kanske har veketåg eller liknande som man vill få ner förekomsten av. Tar man då och utfodrar en silage eller hö på de platserna, så kommer djuren beta där och gödsla och det kommer komma lite spill ifrån maten och de kommer äta upp resterna av veketågen också. Och då får gräset en bättre chans nästa år. Vad sa du? Det är ju en. Det är alltså här. Gör så. Då är den allra längst bort där. Har du med den? Den har jag med. Ja. Det är... Det var någon fullen. Vad gör 29 fick jag det till. Det kan skilja jättemycket när jag ska räkna. Ja, nu ska vi se här. Nu kommer hon, som kommer här med bestämda steg där. Ingen. Hon är ju den som är bossig och ska ha väcka alla de andra. Men sen är hon lite feg också. För det ställer till det. Och hon står och stoppar upp i öppningar och sånt. Men de andra vågar inte riktigt innan hon har. Innan det liksom är okej. Ska ni ta och gå in, små killarna? Så kanske de andra hänger på. Kan vi se om vi kan räkna er. Hej kille. Hej, jag går du in där. Och du Margareta, du kan väl gå in? Ja, går du in? Går du in? Kom igen Margareta. Får det fortfarande bara till 29. Ja, men där uppe är de ju. De kommer ju uppe från skogen. Allra högst upp där. Ja. De hade jag inte med när jag fick det till 29. Ja, de var inne bland i granarna, i granet där.
helt perfekt när de liksom ska gå förbi den här. För de bara står här och räknar lite. De visar liksom upp sig snyggt också. Hur har det gått med lusen i år? Jag har inte sett någonting. Nej, det har varit någon som hade lite mellan benen. Ja. Men det är inte någon som har haft några fläckar alls. Annars var vi lite oroliga för det här medlet. Det var så trögflytande jämfört med det andra. Det är det. Så vi var oroliga att vi inte skulle få ner det tillräckligt i pälsen. Så de som vi hade möjlighet, där försökte vi liksom gnugga ner det. Ja. Och sen såg vi till så att vi hade det varmt innan vi... För det stod det på också i instruktionen. Att man kunde värma upp det. Så att man hade det i rumstemperatur liksom. Ja, lite glest på bakbenet. Ja. Det var ju under en handflata. Ja. Jag såg inte på tjuran i år, för det brukar ju vara de som... Ja, där var ju, vi såg på någon, det var nog Harry, för Harry har haft tidigare också, när vi behandlade dem så hade han, men det var ju då i slutet på november. Men det har ju växt ut, och Harry är ju en sån, så där kunde man ju verkligen se till så att det kom ner ordentligt. Ja. Så. De olika kontrollpunkterna som veterinären tittar på vid besöket, det är... uppdelat i lite olika kategorier. Och bland annat så handlar det om djuren. Och då tittar de på att de är rena. Att de inte är blöta och smutsiga. De tittar på att de har hår kvar. Det får inte vara större än en handflata som inte har hår på djuren. Och det, varför de inte har hår, det är när de kliar sig för att de har löss. Eller att det är pälsätande löss. Och på grund av det så säger reglerna nu att du måste behandla förebyggande med lusmedel. Vi var med i ett forskningsprogram för några år sedan i att inte behandla förebyggande utan endast behandla de djuren som blir drabbade. Och vi hoppas ju på att de här reglerna kan ändras så att man bara behöver behandla just de djuren som behöver behandlas då. Det är ju så att alla sådana här medel som du behandlar, oavsett om det är lusmedel eller om det är antibiotika eller andra, så finns det ju nackdelar. Dels att det kan bli resistens, och när det gäller lusmedel så handlar det också om att de är farliga för vattenlevande organismer. Det veterinären också tittar på är hullet. Att de inte är magra utan att de har fått tillräckligt med mat. Och det säger ju också ganska mycket om hur de mår. Om de har gott hull. Sen tittar de på liggplatserna. Och då går det ju inte bara att göra i ordning en liggplats precis inför besöket. För det ser ju de. De tittar ju på där djuren naturligt har legat. Där de ser att de har legat. Och där den... liggplatsen ska då vara torr och den ska vara ren. Det ska inte vara en massa koblajor på liggplatsen. De har till och med så att de kan räkna hur många koblajor det får lov att ligga på en kvadratmeter. Sen tittar de på foderplatsen. Att det ser bra ut, att det inte är upptrampat så att de behöver gå djupt i gegga. Och där är det ju viktigt att flytta fodret varje gång som du ger nytt foder. Att man får på en ny plats. För annars så går det inte att uppfylla den eller det kriteriet. Och sen tittar man på vindskyddet. Att de har bra vindskydd. Och då kan det antingen vara granskog. Som reglerna är skrivna nu så är det just gran som krävs. Eller också så kan det vara kuperad terräng så att terrängen gör att de har vindskydd i den förhärskande vindriktningen. Och det har vi på ganska många ställen i våra hagar. Här kan man se en yta som inspektörerna skulle vara glada över. Här har vi en backe där det är kuperat i den förhärskande vindriktningen.
Så att de genom att stå här nere i kanten av backen så får de skydd från vinden då. De tittar också på att man har en hanteringsanläggning. Man måste alltså ha tillgång till grindar för att kunna hantera djuren om något händer. Du är skyldig att kunna ta hand om ett djur om det blir sjukt. Och då tittar de också på att man har en box inomhus dit man kan ta hand om djuren och de kan vara där om de är sjuka. Sen är det så att djurtätheten spelar roll också. Då räknar man den mark som djuren har gått minst 30 dagar i perioden november till mars. Den marken räknar man ihop och sen får man inte ha fler djur än 10 ungdjur under 2 år eller 5 vuxna djur per hektar. Det här är ganska så snålt tilltagna regler. Vi har alltid betydligt mer mark än så tillgängligt för djuren. Sen säger också reglerna att djuren ska ha blivit tillvanda till det här systemet. Och i vårt fall så föds ju djuren ute och de går ute året om. Så att de tillvänjs ju automatiskt. Men om det är så att du har andra djur så får du inte bara släppa ut dem direkt utomhus mitt i vintern utan att de har varit vana vid att gå utomhus då. Sista regeln det är att det får inte födas några kalvar under perioden november till februari. Så att inga kalvar före den 1 mars. Och det är ju helt enkelt så att det kan ju vara ett väldigt dåligt väder under vintern. Och det är ju inget naturligt för korna att föda kalvar på vintern. Och vi brukar till och med göra så att vi försöker att inte ha kalvar förrän i april. För under mars, särskilt de senaste åren, så har det varit ruskigt väder under mars. Det har varit omväxlande regn och ner mot minus 10 eller kallare. Och det är inget vidare väder för en nyfödd kalv att födas till, oavsett om de har vindskydd eller inte, tycker vi. Ja, kom ni. Kom du, Greta. Det kanske var de som var och kalasade på de andra balarna så de var mätta. Ja, det är möjligt. De hade brutit sig in där. Ja, kom du, Greta. Då får ni gärna visa vindskydden här. Mm. Vi har ju, dels har vi ju kuperat här då. Går du upp där, Greta? Det är ålder. Ålderskjortan. Ja. Hon har inte fått någon på 2 år eller väl? Inte. Ljusledare sen. Hon är inte ledare för hon har hamnat. Alltså hon är ju i rang så är hon ju inte så högt. Men hon är ju en sån där extremt bra att ta med sig om man behöver hämta någon som har... Om en kalv har sprungit iväg och inte går att fösa eller någonting så kan man ta henne och så tar man med henne. Så vi har funderingar på att om hon skulle få gå med... Om det är att vi ska ha henne gående med krig, den lilla krigflocken. Jag ser att någon har varit snabbt lite där. Ja. Flyttar de balarna utan att veta ut dem först. Ja. De var lite för tätt så att de har sprungit ner. Tråden har varit för nära så de har hållit på att bråka runt. Ja. Och sen är det ju sen är det ju lite kuperat hitan ditan. Sen har vi ju även backe åt andra hållet. Ja, det går här, ja, precis. Ja. Här känns det ju att de ligger.
Ja. Jo, här är de ju även på sommaren. De gillar ju att gå in här när solen lyser. Sen är det väl inte, åt det hållet så är det väl inte skog, va? Inte så mycket. Det är lite kuperat och lite vindskydd, så ser man inte av skog. Utan av det. Nu har vi ju ett fint hörn. Har vi någon förhärskande vindriktning? Har du koll på... Det borde jag. Och norr är väl det, va? Då måste man tänka lite här. Jag som är gammal orienterad dessutom. Vi får väl titta. Vi kan titta. Ett litet nätt klipplock. Spännande för våra barnbarn och våra klippar. Ja. Då är vi klara för i år. Ja. Ja. Vad händer för dig nu då? Jag ska vidare till nästa. Efter att vi hade startat Solskensfarmarna ihop med våra grannar så bestämde vi oss ganska så snart att vi ville vara med i det här utegångsprogrammet. Och anledningarna var flera stycken. Kanske främst var att vi arrenderade en stor andel av marken. Och då kände vi inte att vi ville bygga något vindskydd där eftersom det inte var våran mark. Och en annan anledning var just att vi ville hålla djuren naturligt. Vi vill att det ska vara så likt naturens egna processer som möjligt. Och eftersom vi redan hade bestämt oss för att ha Highland Cattle. Det var ju helt enkelt så att två av våra delägare hade det tidigare. Och Highland Cattle, de trivs väldigt bra utomhus. Och de är ju inte heller så sönderavlade. Så att det är deras naturliga miljö helt enkelt att vara utomhus. Och ligghall är inte vad Highland Cattle vill ligga i första hand. De har ju ganska stora horn, vilket ofta gör att de vill ha lite avstånd till varandra. Och då passar det mycket bättre att kunna ligga utspritt än ligga trångt i en ligghall. Vi ser ju egentligen inga begränsningar med att vara med i utegångsprogrammet. De här reglerna som finns, det är ju sånt som vi ändå skulle vilja uppfylla. Vi vill ju att våra djur ska vara rena och vi vill att de ska ha hullet och vi vill att de ska ha håret kvar. Och att de ska ha tillgång till torra och rena liggplatser. Och det ser man bara till så att de är i hagar som är lämpade för det. Så är ju det väl så lätt som att ha en ligghall där du behöver halma och se till så att inte det blir skitigt. Och problemet med foderplatser som blir upptrampade, det har du ju lika mycket eller kanske ännu mer om du har dem fast på ett fast ställe. Nu ska vi se här, nu kommer amygdala här. De är väldigt nyfikna de här små kvigorna. Här har vi, här är gyn och vi har amygdala och där borta har vi acai. Det är ju, ni som kan eran Star Wars vet ju att detta är namn ifrån de olika filmerna. De här olika punkterna som de bedömer, då kan du få olika betyg på dem kan man säga, eller nivåer. Och det är inte så att man måste ha absolut högsta nivån på alla punkter. Utan det ena kan uppvägas av det andra då. Men sen kan du också få helt underkänt. Och då kan du dels få en chans att rätta till det som inte är bra. Eller också så kan man ju bli utesluten ifrån det här programmet. Om man inte skulle uppfylla de kriterierna som gäller. Vi tycker ju att det har varit fantastiskt bra rådgivning som vi får ifrån de här inspektörerna eller veterinärerna som har varit här hos oss. Man kan även ringa och fråga dem när de inte är här på besök
Och om det är så att man undrar över någonting, och så kan de då ge råd kring hur man ska tänka kring lus eller kring matplatser och andra sådana saker. I år så skickade de ut info till alla som var med i programmet. Där de till exempel tipsade om det här regenerativa sättet med bale grazing. Att det är ett väldigt bra sätt att utfodra djuren på vintern för att det inte ska bli trampskador. Och att du kan rulla ut balarna eller att du sätter ut balar i förväg och öppnar upp dem. Som vi ju oftast gör då. Så vi ser ju bara positivt på det här programmet som ni förstår. Sen kostar det en slant varje år. Det är jag tror förra året var det 12 800 plus moms som det kostade att vara med i programmet. Och det får man ju då ställa mot kostnaden som det skulle vara om du skulle bygga en ligghall då. Och alla de merkostnaderna som du får i det fallet med strö och kanske se till att hårdgöra ytan där de äter om de skulle äta på samma ställe hela tiden. Är det så att du också är med i utegångsprogrammet eller har funderingar kring det, så får du väldigt gärna kommentera här nere. Så kan vi utbyta lite erfarenheter eller att vi kan svara på frågor om du är nyfiken att gå med du också. Men jag säger helt enkelt hej hej från Sundhult!